Niklas Dyrberg, var är vi någonstans och vad gör vi här? Vi är på stan Sibirien heter det här stället. Och, ja, som sagt, det är ett ställe där vi brukar träna hästarna rätt så ofta nu på sommaren. Och, det är rätt så skönt, slipper insekter och sen så är det bra med att skritta i vattnet också för dem att träna lite där. Så att, vad är det som är bra med att skritta i vatten för hästarna? Ja, det är väl för att de får jobba med hela kroppen och det, som sagt, det blir dels för de mjukgörande och sen så även för de jobba lite, som sagt, och skritt är bra för hästarna. Marina agerar ryttare på King Edward. Hur är det att rida längs havet och i havet? Ja, det är fantastiskt. Både för mig och för honom, tror jag. Så jag tycker han tycker det är roligt. Hur märker man det som ryttare? Ja, men han är framåt och pigg och glad. Och, ja, men han tar nog inte riktigt som träning utan ja, det är lite roligt för han att hålla på med det. Var det din eller Niklas idé att åka ner här och börja träna? Alltså, jag tror att... att Niklas visste om stranden när vi bodde här uppe mot detta hållet. Så det var väl så det började. Jag tror att förlorar kanske lite på det här med att det är så stelt på våra banor och sådär med väldigt mycket fokus på tävling och sådär, att det ska vara mer fokus på hästen och att man ska, ja, folket och transporten ska samlas och ha kul och trevligt tillsammans. Och det skulle man kunna ha på den här stranden här, kanske anordna någon typ av festlig tillställning med tävling och lite fest och mat och sånt. Det var trevligt. Är du arrangör för det nästa år då? Jag hoppas det. Som ordförande i B-tränarföreningen på Läger? Ja, det kan vara en idé som jag får lägga fram i styrelsen här.